Det här är historien om två syskon vars hus brann ner. Nu gör de allt för att fixa tillbaka sina saker. Josefin, kolla om detta är rakt nu. Det ringer på dörren. Du får gå och öppna för jag måste hålla här. Nej! Gå och öppna, Josefin. Ja. Kom in! Hej, jag kommer från Radiotjänst. Jag ser att ni är nyinflyttade här och tänkte bara höra om ni anmält att ni har tv. Ja, vi har tv, ja. Men du får inte låna den. För att jag håller på och kollar på när Jake säger något syrligt i det här tjocka tjänstehjonet. Nej, jag vill inte låna, men ni måste betala drygt 2000 kronor per år om ni vill titta på tv. Om vi hade haft en tv, ja. Och där avslutar vi den diskussionen. Men du sjöng ju precis på Two and a Half Men-signaturen. Men. Ja, du avbröt mig, för jag tänkte fortsätta så här. Men, vi har ingen tv. Josefin, får jag fjärrkontrollen? Dr. Quinn börjar nu. Nej, men jag har den här. För det kan man ha lika väl. Man kan ha den här. Man behöver inte ha den där tvn som inte finns. Så, då är vi klara med varann. Josefin, kan du byta kanal? Här är inbetalningskortet. Betala, annars får ni inte titta på tv. Vi måste skaffa pengar. Ingen fara, jag kan sälja rostade kastanjetter. Jag fick inte sålt dem förra året. Nej, de behöver vi ju till karnevalen. Jag har sett ett avsnitt.